Nå skal det bli mørkt, nemlig. Vi skal hilse på en gjeng fra... Ja, hvor den kom fra? De heter i hvert fall Dark Throne og spiller death metal. We'll be right back.
låta Kronlek och vi har spilt in en plate med namn Soulside Journey. Här kommer titellåten. Kort sett idag.
finns bara fyra låtar till, heldigvis för dig kanske. Ska spela en ny låt som kommer att vara på vår andra LP, Goat Lord. Den heter Possessed. Blir ikke noe vokal på den.